Välkomna då till divisionstraditionen som är Red Flag. Det här året så flyger vi 95-3, det vill säga det är det tredje eventet år 1995. Välkomna till Nellis Air Force Base i Nevada och övningen Red Flag. Denna övning hålls flera gånger per år och ni har blivit utvalda eller getts möjligheten att delta för årets tredje övning. Vi önskar framförallt välkomna våra internationella gäster från Israel, Finland, Grekland och Sverige som ska delta i den här övningen. Det blir ett bra tillfälle för både oss, våra allierade och våra vänner att öva på att uppträda i stora formationer. Red Flag grundades kring insikten av att en pilot som överlever 10 uppdrag står en god chans att överleva hela kriget. Vi kommer under kampanjen att utgå från Nellis Air Force Base i Las Vegas. Och syftet är att öka ert förtroende med taktik och med varandra. Vapnen ni fäller kommer vara skarpa. Red Flag är så nära ett riktigt krig som det är tekniskt möjligt. Detta är en miljö där ni kan göra misstag utan att dödas eller tvångatas av fienden. Av säkerhetsskäl omgärdas dock övningarna av regler som ni bör bekanta er med. Kontrollera specifikt flygförbudszonen i mitten av området, allmänt kallat containern på grund av sin rektangulära form. Flygning till och från området sker via Sally Corridor. Vid nödsituation kontaktas främst Mover som tar ett beslut av åtgärd. Nödlandningar eller fällning av last måste godkännas av Mover, annars reprimand. Om Mover inte är tillgänglig så tar gruppchefen nödvändigt beslut. Den här övningen kommer fokusera på en simulerad konflikt mot en stormakt. Konflikten äger rum längre bort från de främsta krigsskådeplatserna och amerikanskt stöd är begränsat. Allierade styrkor förväntas bära en stor del av bördan för att hantera hotet. Fienden kommer använda främst äldre flygplan och förlita sig på större antal för att kompensera för vår tekniska överlägsenhet. Det kommer inför varje uppdrag få en lägesrapport om hur kriget fortskrider. Efter ett stort fientligt misslyckande med en offensiv på ett frontavsnitt så har läget stabiliserats i NATOs krig mot den fientliga stormakten. Samtliga NATO-länder har ställt upp under artikel 5 och flera andra länder har också gått med i konflikten för att försvara sina hemländer. Underrättelsetjänsten bedömer att fienden behöver mer tid för att samla sina resurser och går därför in i en defensiv ställning på sekundära frontavsnitt för att bjuda in våra styrkor till offensiver. Generalsekreteraren har beslutat att flygstridskrafter därför ska genomföra offensiver i norr och i söder för att försöka invagga fienden i tryggheten att vi faller för deras plan. Genom att tunna ut deras styrkor har vi möjligheten att tvinga dem att förstärka frontavsnitt inför vad de tror är kommer vara en markoffensiv. Egna styrkor i området kommer främst bestå av försvarande markförband, flera mobila helikopterenheter och er luftburna slagstyrka. Ni har stöd från tankflygplan och stridsledningsflygplan. Alla uppdrag kommer utgå från Nellis Air Force Base som är vår främsta bas i regionen. Lincoln's Airport disponeras även som tankningsplats av svenskarna då deras flygplan saknar möjlighet till lufttankning. Flygplatsen saknar dock ammunition utan tillhandahåller enbart bränsle. Vid samma plats är även våra helikopterförband grupperade tillsammans med luftvärn som ska avråda fientlig aktivitet in i Sally Corridor eller nära våra understödjande flygplan. Fienden har etablerat ett klassiskt sovjetiskt luftförsvarsnätverk vars syfte är att helt förhindra otillåten flygning i området. Vår första uppgift, både för framtida operationer och för att stärka vår trovärdighet som anfallare, är att degradera de yttersta kanterna av nätverket för att öka vår rörelsefrihet närmare viktigare mål. Primära mål är fiendens två framskjutna luftvärnsställningar av typ SA-2. Dessa har etablerats utan närskyddsluftvärn av typ SA-3 och är därför sårbara för anfall på låg höjd. Utöver detta förstärks fiendens luftvärn med patruller av jaktflygplan på både hög och låg höjd. Bedömningen är att fienden avser med detta skapa en buffertzon för att skydda frontlinjen. Det är nödvändigt att degradera både dessa egentliga tillgångar så att luckor öppnas i fiendens försvarsnätverk. Startordningen är Enfield, Dodge, Uzi, Colt och Springfield. Enfield, ni ska syssla med jaktskydd idag. För att möjliggöra anfallet mot fiendens luftvärnspositioner måste fiendens flygplan i området nedkämpas.
Vi bedömer att fienden patrullerar området med åtminstone 4 kvalificerade jaktflygplan med förmåga att avlossa radarstyrda jaktrobotar. Fiendens taktik med dessa flygplan är att avlossa sina robotar och sedan retirera. Enfield ska nedkämpa fiendens främre patrull för att bereda väg åt Dodge Flight. Efter att Dodge Flight har genomfört sitt uppdrag ska Enfield vara beredd på att engagera förstärkningar som kommer västerifrån. Var noga med att inte flyga för långt västerut. Och er beväpning är 4 stycken jaktrobotar, bränsletank och motmedelskapsel. Här har vi då er karta. Ni kan se att Red Region, som ni absolut inte ska flyga in i, är markerat. Det är inte förenat med reprimand att flyga in i området, det är bara det att ni kommer dö. Det finns så pass mycket luftvärn i området att, att flyga in där är absolut inte en bra idé. Containern, det ger definitivt en reprimand och ett fint besök av FBI om ni flyger in där. Tankers hittar ni i omloppsbana nära Kalinte Bravo och Lincoln County. Där finns även eget luftvärn. Och Sally Corridor kommer då användas för att flyga in och ut ur området. För Mirageplanen så är det då bara en patrullpunkter upprättade. Och ni kommer också att antagligen att sitta på 251 tillsammans med Uzi. Med tanke på att det är där som flygstridsledningen kommer sitta idag. Eftersom Mother utgår. Dodge. Även om fiendens luftvärn är ineffektivt mot flygplan på låg höjd så kommer Dodge att utföra störning av fiendens luftvärnsnätverk genom att engagera deras radarstationer med signalsökande robotar. Så många radarstationer som möjligt måste nedkämpas eller tvingas att stängas av under det att Springfield och Colt påbörjar sin anflygning mot målet. Det primära målet är 2 positioner som har flera radarstationer vardera. Efter att radarstationerna är nedkämpade kommer Dodge stanna i patrull nära brytpunkt 2 för att förhindra att nya lufthot spärrar av flyktvägen för Springfield och Colt. Dodge kan enbart stanna så länge deras bränsle räcker. Vi kommer ha en extra bränsletank, vi kommer ha 4 stycken Harms och sen så 4 stycken jaktrobotar av olika varianter. Dodge karta markerar ut var luftvärnspositionerna kommer finnas. De är av typ SA2. Och vi, antagligen kommer jag och Pagan då dela upp oss så att vi anfaller varsin med 4 robotar vardera. Springfield, våra Viggenplan, har fått uppgiften att slå mot den norra luftvärnsställningen. De kommer flyga norr om målet på låg höjd och från den positionen gå söderut genom en dalgång för att anfalla ställningen. Inflygningen är välvald för att minimera hotet från luftvärnet väster om målet. Efter att anfallet är genomfört ska Springfield genast vända tillbaka. Vid behov kan Springfield mellanlanda på Lincoln för att tanka inför hemresan. Och ni får då halvlast bomber, motmedelskapsel, stödkapsel och jaktrobot samt bränsletank. Er anflygning kommer då ske väldigt mycket norrifrån som ni ser här. Ni kommer flyga norrifrån och sen så kommer ni bryta söderut, anfalla målet och sen dra hemåt. Era brytpunkter står här men alla är inte utpekade på kartan. Det verkar som, där har vi Colt. Strike Eagles har fått uppgiften att slå mot den södra luftvärnsställningen. De kommer att flyga Ni kommer flyga norr om målet på låg höjd och, gå, och från den positionen gå söderut genom en dalgång. Det är ungefär samma briefing där. Men det är viktigt att Colts utfärd sker via brytpunkt 5 så ni inte flyger in över farmen eller in i containern på utvägen. Så Colts utfärd, för att undvika att ni flyger över farmen som ligger här och eller in i containern, så behöver ni vända tillbaka mot brytpunkt 5. Uzi, våra israeliska vänners uppdrag är att agera närskydd åt Colt i Springfield. Det vill säga ni flyger på låg höjd tillsammans in i närheten av dem. Om fientlig jakt försöker att
ingripa i uppdragets utförande så ska ni helt enkelt gå i luftstrid mot dem. Ni kommer bära mycket lätt last, så ni har enbart två jaktrobotar vardera. Och ni, era brytpunkter har båda målen utplacerade. Men det är också viktigt som sagt att ni håller er på låg höjd och gärna i skydd av dalgångarna. Men också eftersom ni flyger på låg höjd, var beredd, håll er borta från farms, för där finns det manpads. Hotbilden. Fiendens material är i kategori B och C. De använder framförallt uppdaterade versioner av gammal materiel, såsom SA-2 Guideline, bemannade av reservister på marken. I luften används äldre flygplan. Dessa flygs nästan uteslutande av reservister eller äldre flygförare. Underskattar dock inte deras förmågor. De har flugit dessa flygplan under lång tid och har hög förtrogenhet med materialen. Fienden förväntas ha stöd av stridsledningsflygplan av typ Mainstay. Undvik flyga för långt västerut. Moderna system skyddar fiendens flygplatser tillsammans med system av typ SA-2, SA-3 och SA-10. Att flyga där utan understöd är förenat med stor risk. Radiokanaler, de ser ni här. Stridsgruppen kommer ligga på 250 för kommunikation sinsemellan. Men luftstridsgrupperna Enfield och Uzi kan tänkas vilja ligga på Wizard istället, så att ni får information från Wizard. Tankers ligger på 252 respektive 253, och ni har också deras tackan här nere om ni skulle behöva. Alla kanalerna, inklusive gruppkanalerna, ska vara inställda på förhand, men kontrollera detta. Lite om vilka plan ni kan tänkas möta. Jag förväntar mig att ni har gått igenom det här i förhand, så jag tänker inte köra någon högläsning av det hela. Poäng. Enfield får en poäng vardera om inga radarjaktrobotar skjuter ner våra plan. Det är alltså radarjaktrobotar från fientliga flygplan. Dodge får en poäng vardera om inga främre SA-2 skjuter ner våra plan. Springfield får en poäng vardera om de slår ut sitt mål. Colt får en poäng vardera om de slår ut sitt mål. Uzi får en poäng vardera om inget fientligt flyg skjuter ner Springfield eller Colt. Samtliga piloter som överlever uppdraget får dessutom en poäng. Reglerna, de är detsamma som tidigare Red Flag. Ni får inte flyga inom containern. Ni får inte flyga lågt över farmen. Om ett flygplan bär skarpa vapen får ni enbart taxa på Gulf Rivetments. Ni får enbart landa på Nellis eller Lincoln, såvida inte nödläge föreligger. Flygstridsledare eller gruppchef avgör om nödläge föreligger. Ni får inte fälla bränsletankar eller annan last. Det är nedskräpning. Enda undantaget är nödsituation, och då måste gruppchef ges tillstånd. Och gruppchefen bör komma ihåg att de har gett tillstånd och skriva det till mig, för annars blir det reprimand. Ni får inte ändra flygplanets beväpning, och brott mot dessa regler bestraffas med poängavdrag. Undantaget är regeln om farmen. Poängbedömning är i princip bara jag och Airfix kommer hantera poängbedömningen. Och det innebär att jag kommer sköta poängbedömningen, men om det råder några tveaktigheter så kommer Airfix få vara avgörande röst. Okej, en filter är iväg, så då är det bara för oss att hålla utkik. Så fort de rör sig så rör vi oss efter. Jag hänger på dig. Dodge taxlar mot banan efter en filter. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Bra 317, Fork 130, at 20,000, Cold. Enfield iväg. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Bra 328, Dodge tar banan. At 12,000 knots.
Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 328-470. Jag tar vänster. 5,000, cold. Jag tar höger. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 329-480, at 6,000, cold. Jag har en sista kontroll och rapporterar när jag är klar. Dodge 1-1, Wizard 1-1, klar. Pop-up group 325-420. Full gas stopp. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 330-470. Vi ska väl ta bana... Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 328-420. Vi ska väl ta bana 03L. Dodge 1-1, Wizard 1-1. Slår av bländare. Dodge Flight passerar brytpunkt 2, vi svänger in i målområdet 50. Öka farten och engagera målet. Jag tar brytpunkt 3, du tar brytpunkt 4 som avtalat. Jag tar brytpunkt 4. Vi ska passera brytpunkt 2, eller 1, jag vet inte, först eller 2. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Bra 269-470, at 26,000, hot. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 183-4100, at 2,500, cold. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Bra 264-470, at 23,000, hot. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Bra 255-460, at 10,000, hot. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 255-460, at 10,000, hot. Shooter har aktion på sitt mål 260, flera sökradar. 254-460, at 10,000, hot. Jag går mot mitt mål nu, lite formationen. Dodge 1-1, Wizard 1-1, Shooter stiger lite till för att komma över målen. 10,000, hot. Ja, det fungerar i snowflow mode i alla fall, så jag kör mina snowflow. Shooter, Magnus 2, 4-0. Shooter, Magnus 2, 4-0. Shooter, Magnus 2, 4-0. Shooter, Magnus 240. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 1-9-4-15 at 6,000 knots. Dodge 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 1-9-4-15 at 6,000 knots. Shooter av, de kan alla sina robotar. Jag är på väg tillbaka mot brytpunkt 2 för... Cap. Omnödande. Ja, jag har fortfarande 2 kvar, så jag... Jag är upplåst av någonting. Där försvann den. Det och jag tror jag befinner mig precis över farm, vilket är en dålig plats att vara på. Jag har Mirage 2000 och okända på datalänken. Jag går ner och tar en titt på vad det är för någonting. Wizard 1-1, pop-up group 198-418 at 8,000, cold.
en field. Jag har en Mirage 2000 och två okända på datalänken min klockan 12. Är ni engagerade med någonting? Ja, väldigt. Jag vill 1-2 borta, jag får det klarat, men väldigt svårt. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1, Bra, Gwen 58, Fork 120, at 6000, cold. UC 1, Fox 2 när jag tillfällde på en A-field. Fork 9, at 7000, hot. Enfield, detta är Shooter. Jag ger mig in i friden. Jag har två okända och en på motorbiten, en F-16 via datalänk. Jag ser en A4. En A4 min klockan 0. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1, pop-up group 25248 at 7000 hot. Shooter splash A4. Shooter splash Skyhawk. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1, pop-up group 25848120 at 6000 hot. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1, pop-up group 29546 at 8000 hot. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1. Jag med dig, Shooter, på fonden på din vänster sida. Dodge Gwen 1, Wizard Gwen 1, Bra 309-4190 at 26000 hot. Kolla på alla flygplansspotters vi har där nere också. Det finns några stycken vid gatan där utanför staketet. Oh, jag ska kolla. Landing runway 12, right direct approach. Ledsen Pagan, jag drog av lite för tidigt. Nej, det är lugnt. Jag trodde du gick på den högra banan. Rätt säkert på att jag rapporterade in left. Det var i alla fall inte en av mina stoltaste landningar. Så. Nej, inte min heller. Du gjorde rätt, jag gjorde fel. Jag gjorde inte ett skit rätt. Jag borde haft mer koll på vart jag flög någonstans än vad en saker i terrängen. Ja. Det här planet har i alla fall ett landningsställ som tål hårda landningar, så... Jag står på marken i alla fall, allt väl.